du, varför var ytterdörren olåst när jag kom hem? Ja, jag glömde nycklarna i morse. Jaha. Claes var ju tvungen att åka hem och hämta reservnycklarna. Ja, men hur kom du in då? Det var väl enkelt. Dörren var ju olåst. Alltså, varför skulle du hem och hämta reservnycklarna om dörren var olåst? Om dörren var olåst, då kunde ju vem som helst komma in här och stjäla reservnycklarna. Ja, varför låste du inte igen då när du åkte? Men det behövde jag väl inte. Jag tog ju med mig mina vanliga nycklar också. Det är dumt. Ja, som sagt, det är ju dubbla kamaxlar. Vi har genomskinliga toppventiler. Fästkrafterna är på så mycket som 231. Den toppar 260 km/h, tror jag. Axlar ifrån 0 till 90 på 7,2 sekunder. De stillastående. Och ja, priset på gatan, det är väl som den står här, 327 000. Ja, ja, ja. Ja, är det någonting som inte är till blåtning? Nej då, nej då. Köpevillkoren? Nej. Leasingvillkoren för firmabruk? Nej, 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 nej. Nej, det är bara det att jag har inte kunnat få en... Ja, fortsätt. Ja, jag undrar om jag skulle kunna få en liten kram. Förlåt, vem var då? En kram. Jag alltid när jag har fattat ett här stort och svårt beslut så då känner jag alltid att jag skulle behöva en liten kram av någon. Ja, jag förstår. Ni är fortfarande intresserad av att köpa bilen? Ja, jag är mycket intresserad. Ja. Så. Ja, det där kändes inte som ni menade. Så ja, så bra. Ja, då så. Då har ni bestämt er. Ja, jag tycker i alla fall väldigt mycket om den och den passar precis mina behov. Att jag är fortfarande lite nervös. Det är så stort beslut. Du kanske vill ha kram till. Nej, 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 nej. Nej, nej. Nej, bara det ibland i liknande situationer så... Ja, det känns som en riktigt stor kram har varit väldigt bra. Ja, vi har ju då alltså kamaxlarna som är dubbla en riktigt stor kram. Det känns inte som ni menar det. Jag menar, en ordentlig kram. Ja. Så ja, det var bättre. Ja. Ja, en stor våt puss nu, så är allt bra. En stor varm våt puss. Det är väl det hela översättet. Vi kanske vill ta en... Vi kanske ska ta en provtur till. Nej, nej, nej. Så vi kan bjuda på gratis bilstereo. Nej, nej. En våt puss bara. Inget annat. Nej. Ordentligt. På munnen. Så ja. Ja, då har vi... bestämt oss för ja, jag tar bilen, jag köper bilen. Ja, tack, det är underbart. Nu, det var bara en sak till. Det är så att det är så att när jag gör en sån här stor affär så brukar jag också känna mig lite nervös. Så jag tänkte bara om ni ville hålla handen på mig ett slag.